Hej och välkomna till Böcker och bärs. Idag så ska jag snacka om 5 böcker som har påverkat mig lite extra. Man kan kalla det förändrat mitt liv, men det blir kanske lite väl dramatiskt. Men det är 5 böcker som ändå har gjort att jag på något sätt har fått någon ny tanke som ändå har lett mig vidare, kan man väl säga. Men innan jag gör det så ska jag såklart testa veckans öl. Och det är för mig ett nytt bryggeri som heter Tempel Brygghus och deras Cinder IPA. Vet egentligen inte så mycket mer om den, mer än att den ligger på 6% och kostar 30,90. Vi öppnar den. Den ser ju inte, om Tempel ger ändå någon slags traditionell vibe, så ser ju den här verkligen modern ut. Det är ju en grumlig gyllene orange färg, supermycket så gräddigt skum som verkligen ligger kvar länge. Vi ser vad den doftar. Och den luktar ganska mycket vad man förväntar sig att den ska lukta. Det är mycket tropisk frukt. Också ganska syrlig i doften. Så den verkar ganska frisk. Vi får se. Nu smakar vi. Den är ganska fruktig, men framförallt tycker jag att beskan är dominant i den här smaken. Det börjar med ganska mycket fruktighet som sen dör väldigt snabbt. Och så är det beskan som verkligen ligger kvar. Alltså det är gott, men man hade ju önskat att det fruktiga smaken verkligen fick blomma ut och ligga kvar jättelänge. Men alltså den är god. Ja, men den gör inte så mycket med än, men den är god. Så jag dricker ju den med glädje ändå. Men vi kör 3 av 5 än så länge. Nu ska jag då alltså snacka om 5 böcker som har påverkat mig lite extra under livets gång. Och den första boken, eller snarare bokserien, är Eva och Adam-böckerna av Måns Garton och Johan Unninge. Det här var ju en revolution för mig när de kom. Att jag dels så var det ju en svinstor grej att de handlade om kärlek, och det var superpirrigt när jag var 11 eller någonting. Men sen var det ju någonting med också att jag kunde läsa de här ganska tjocka böckerna själv i 10-årsåldern. Alltså att det var en liten stor grej. Så det var både att jag fick någon slags lässjälvförtroende av de här böckerna, och att jag fick börja nosa på det här med kärlek och oj, den var snygg och så vidare. Så det är också på något sätt som att Eva och Adam var min väg in i tonåren på något sätt. Vilket var härligt. Jag tycker de håller fortfarande. Jag tycker att de är fina. Har inte läst dem på supermassa år. Men känslan är ändå att de var ganska tidlösa. Till skillnad då från till exempel Bert-böckerna, som jag också läste jättemycket. De känns ju som att de är ganska förlegade rent synen på kvinnor är ganska förlegad där. Men min magkänslan säger att de inte är att den synen inte är lika påtaglig i Eva och Adam-böckerna. Har ni dagsfärska upplevelser av Eva och Adam? Skriv jättegärna dem i kommentarerna, så vet jag eller om jag ska ge dem till min son när han blir 10 typ. Bokserie nummer 2 är ju en bokserie som det går inte att göra en sån här film utan att prata om Harry Potter-böckerna. Det är ju en sån jävla speciell grej att läsa, att vara med om någonting historiskt på något sätt. Jag kände verkligen det när jag läste de här. Att jag är med om att läsa en världssuccé. Alltså det var, ska jag inte jämföra det, men jag gör det ändå. Det är lite som att ha varit ett Beatles-fan på 60-talet. Alltså jag fick vara där. Jag drömmer ju om att få se Beatles live när de var som störst. Och jag fick läsa Harry Potter
när Harry Potter blev stort. Vilket var en så jävla häftig upplevelse. Jag tror att Harry Potter gjorde att jag liksom verkligen förvaltade någon slags fantasi. För jag var typ 10 när den här kom. Och sen så liksom har ju jag har ju växt upp med Harry Potter liksom. Sista kom kanske när jag var 18. Jag tror ändå att Harry Potter har haft ett litet finger med i spelet till att jag liksom nu jobbar med teater. På något sätt. Jag vet inte. Men ja, jag vill tro det i alla fall. Svinviktig bokserie. Oavsett. Den tredje boken var lite av ett feministiskt uppvaknande för mig. Det var när jag läste Elisabeth Nemerts Rovfåglarnas tid. Som jag läste typ när jag var 16 kanske. I den så får vi följa en kvinna i 1700-talets Frankrike. Och liksom få sån sjukt explicit bild av patriarkatet egentligen. Men som också på ett ganska liksom outtalat men ändå snyggt sätt kopplades till nutiden. Men jag tror att innan det så hade jag kanske levt i en ganska skyddad värld där jag som vit man tänkte att världen är väl en ganska snäll plats. Eller i alla fall Sverige är en väldigt snäll plats. Och sen så bland annat i och med den här boken så fick jag liksom på något sätt så tvingades jag ju ta någon annans perspektiv och inte vara så jävla självcentrerad och egoistisk. När jag läste den, det var startskottet för liksom mitt intresse för feminism. Så det har jag Nemert att tacka. Nu kör vi halvtidsdryck. Nej men alltså jag står ju verkligen fast vid min tidigare åsikt om den här. Det är liksom en bra IPA. Den är så ospeciell. Alltså det är som att smakerna bara liksom rinner ut i sanden. Dels för att de försvinner väldigt snabbt. Men också för att de är inte så distinkta som jag hade önskat dem. Beskan är jättebra och är liksom lyckas vara len och liksom med ganska mycket bett på samma gång. Alltså det är en god öl. Men jag bara önskar att det vore en mer av en smakbomb än vad det är. Jag har ingen aning om de här kanske har hållit på aslänge bara att jag har inte druckit dem innan. Men om det är så, oavsett, så är ju Tempelbrygghuset ett bryggeri att hålla koll på. Känns det som. För att de har ju hantverket. Om de bara vågar liksom tweaka det lite till så tror jag att det kommer bli magiskt. Men fortsatt. 3 av 5. Då har vi 2 böcker kvar. Och nu är jag går lite kronologisk ordning i livet. Och nu har vi kommit fram till så att jag kanske är, vad kan jag vara? 20 kanske. Så jag fick mitt liksom feministiska uppvaknande med Rovfåglarnas tid. Och sen så fick jag liksom verkställa den här nya feministiska synen också på mig själv. När jag läste Förr eller senare exploderar jag av John Green. När jag läste den, jag tror att jag har berättat det här förut på kanalen. Men jag säger det igen. När jag läste den här boken, eller snarare när jag lyssnade på den här boken. Och när det i den mest känsloladdade scenen som ni som har läst den vet vilken jag menar. Så står jag på en knökfull buss och känner så här, vad ska jag göra? För att jag vill ju verkligen gråta. För att det är så otroligt känslosamt. Och jag tror att jag liksom inte tog det enda vägen. Men jag kände ändå att jag liksom embraceade den känslan av att jag får vara känslig. Och jag hade liksom varit det innan men liksom ändå försökt att liksom baka in det i någon slags attityd. Men jag tror att det var steget till att så här gillar jag att vara. Jag minns att jag inte grät på bussen, men det tårades i ögonen. Sen när jag gick av så började jag ju störtlipa. Och det var också, alltså det har påverkat mig också rent i min liksom litteratursmak. Att sen den boken så har jag liksom också strävat efter de böcker som får mig att gråta. Och då kommer vi in på den sista boken. Som också för er som har varit på kanalen känns oundviklig i en sån här film. Och det är Ett litet liv av Hanya Yanagihara. Här kan man säga att
Till den här boken så grät jag så mycket. Just så att jag var rädd att jag skulle väcka min son när jag satt och läste. Så här, jag läste den förra året. Så att när jag var då 26 så embraceade jag ju verkligen sidan av mig som gillar att gråta. Och det var också någonting med att jag har varit jag tycker det är ganska jobbigt med väldigt, väldigt tjocka böcker. Det är ett så otroligt stor tröskel för mig. Jag har i princip bara läst Harry Potter-böckerna som har varit jättetjocka. Men det är ju liksom en annan stil. Men den här gjorde också att jag verkligen fick mer smak på tegelstenar. Att det finns någonting med att så här, befinna sig och att så här, vara i karaktärerna så länge. Man får ju ett band på ett helt annat sätt än man hinner få på en bok som är 300 sidor. Så den här har ju liksom bara befäst min kärlek för att gråta och speciellt min kärlek för att läsa och gråta. Så det var 5 böcker som har liksom påverkat mig lite extra under mitt liv. Ni får ju svingärna kommentera någon bok som har påverkat er extra mycket under livet och gärna liksom förklara på vilket sätt, om ni vet det. Nu kör vi slutbetyg på veckans öl. Nu är det nästan som att också bäskan har liksom tystats. Det är liksom som att det är någon som bara liksom kniper åt alla smakerna. För smaken är borta, bäskan är borta. Men det är fortfarande en god öl, men det är så svagt. Det är så svaga smaker. Så man ser potentialen och så önskar man att det var så bra som man ser att det skulle kunna vara. Vi kör 3 bärs av 5 möjliga till Cinder IPA av Tempel Brygghus. Det var allt för veckans video. Tack för att du har tittat. Jag hoppas att vi ses nästa fredag igen. Då är jag tillbaka med en video om något helt annat och en helt annan öl. Ha en bra vecka. Skål!